Vi ska nu titta på hur man använder uttryck i JavaScript. Vi har ju använt oss av regelverket för att specificera hur JavaScript ser ut som språk. Och Vi har kommit fram med hjälp av regelverket hur vi kan skriva syntaxmässigt korrekta rader i JavaScript. Vi ska nu kika vidare på dessa uttryck och vi har kommit fram till den punkten på programmet där vi ska prata om selektioner. Selektioner är någonting som man har i ett programspråk för att införa någon form av vägskäl i programmets exekvering. När du kommer fram till ett sånt här vägskäl så kan du antingen gå åt det här hållet eller åt det där hållet. Vilket håll du ska fortsätta din exekvering åt kan bero på till exempel en viss variabels värde. Om till exempel åldern är högre än 65, ja då ska exekveringen fortsätta i den riktningen. I annat fall i den där riktningen. Det jag pratar om är olika former av selektioner som vi använder orden IF och else if för att realisera i JavaScript. Med hjälp av dessa selektioner så kan vi då skapa de här vägskälen i programmet. Vi kan gå åt det ena hållet eller åt det andra hållet beroende till exempel på vissa variablers värde eller vissa yttre omständigheter som har inträffat. Vidare så kommer vi dessutom att titta på någonting som heter iterationer eller loopar. Ofta så kommer det nämligen att inträffa att du har en snutt kod som du vill ska exekveras flera gånger. Den här snutten programkod ska till exempel göras 10 gånger. Vi vill skriva ut God dag på dig på skärmen 10 gånger. Istället för att göra tio utskrifter av Hej på dig på skärmen så kan vi istället göra en Hej på dig-utskrift och låta den iterera tio gånger. Det finns olika typer av saker man kan använda sig av om du vill iterera, det vill säga loopa eller upprepa delar av din JavaScript-kod. Bland de mest kända hör väl till exempel FOR-loopen dit. Med for loopen så bestämmer du till exempel ett startvärde och ett slutvärde och ett förändringsvärde som ska ändras per iteration. Och då kan du då på ett enkelt sätt få just utskriften Hej på dig till exempel tio gånger på skärmen. Lite sånt där kommer det att handla om nu.